Håll käften, orkan. Pappa, mamma, mor, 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 mor. Hej, hej. I dagens Lyckeliv får ni bland annat se ett reportage från ett av de tre museum för datateknik som existerar i världen. Och ett av dem, hör och häpna, ligger i Göteborg. Och så naturligtvis, den är bäst i Europa på demos. Datorfrikens egen informationskanal. Den är Sveriges snabbaste och bästa dataspelare. Sen urminnes tider har matematiken varit den vetenskap som kanske betytt mest för människan under hennes historiska vandring fram till dagens högteknologiska samhälle. Datorn, hennes mest kraftfulla verktyg idag, är inget resultat av en enskild forskares snilleblixt. Vi ska ta oss en titt på var och när och hur de första upptäckterna kom som la grunden till dagens superdatorer. Redan i Babylonien för mer än 3000 år sedan uppfann man mekaniska hjälpmedel för att lättare kunna räkna. Från stenar som lades på ett räknebräde till en kulram som fortfarande är i bruk i stora delar av världen. Otaliga andra matematiska maskiner såg dagens ljus, alla mer eller mindre lyckade. Men det var kanske allra först, omkring 1693, som människorna tog det verkligt stora steget mot dagens moderna datorteknik. Då en tysk matematiker vid namn von Leibniz upptäckte principen om det binära talsystemet att räkna enbart med hjälp av ettor och nollor. En annan avgörande upptäckt kom när Joseph Jacquard i början på 1800-talet konstruerade en automatisk vävstol som arbetade via stansade hålkort. Principen med hålkorten togs över 1890 av amerikanen Hermann Hollerith som till den stora folkräkningen i USA det året uppfann en hålkortsmaskin. Den här hålkortsdansen var en så kallad adressmaskin
och användes 1947 för att registrera hela det svenska folket åt länsstyrelsernas folkbokföring. Men den manuella plockningen av hålkorten blev besvärlig i längden. Nyare hålkortsmaskiner som kunde sortera elektriskt och i önskad ordning fick en allt starkare ställning under 40- och 50-talet. I dessa hålkortsmaskiner med hålkort av styvt papper kunde korten matas in. Via släpkontakter som kände av hålen i korten slöts en elektrisk ström genom kollektorn i botten av avkännaren. Varje kort hade sin egen information. Och det stod snart klart att vad man nu behövde för att hantera denna stigande mängd av information var en räknemaskin som kunde räkna och skriva ut resultaten. De första maskinerna hade elektromagnetiska reläer. I början av 50-talet ersattes reläerna med elektronrör. Redan 1948 gav statens matematikmaskinnämnd forskarna i uppdrag att bygga Sveriges matematikmaskin. En maskin som man då ansåg skulle räcka inom överskådlig tid. Efter diverse försök med telefonreläer gick man så över till elektronrör. Och i facit EDB, som de här bilderna visar, fanns över 2400 elektronrör. De som var med på den tiden kan berätta att man som regel fick stanna maskinen var kvart för byte av ett trasigt elektronrör. Men det var med hjälp av denna höggradigt värmealstrande maskin som Tingstadstunneln under Göta älv beräknades. Minnet var en halv meter bred trumma som drevs av en kraftig elmotor. Data lästes in och ut ur maskinen med hjälp av en stansad pappersremsa. En maskin av alldeles nytt slag hade visat upp sig. En dator. Elektronröret som slukade mycket energi hade börjat ersättas av en ny uppfinning, transistorn, som var driftsäker, energisnål och framför allt mycket, mycket mindre. Även andra elektroniska komponenter krympte i storlek och kunde monteras på kretskort. Man började också konstruera nya slag av minnen till datamaskinerna, så kallade kärnminnen, som bestod av små ringar av metallen ferrit, upphängda i ett nät av ledningar. Varje kärna var avsedd för en viss spänning. Ett sådant kärnminne kunde bestå av tusentals små ferritkärnor lagrade på varandra. Men det blev ändå en klump på flera kilo. Med de här nya komponenterna kunde man börja bygga mindre och mycket snabbare datorer. Saab D21 i byggd 1964 och har fått elektronrören utbytta mot transistorer. Maskinerna blev driftsäkrare, tog mindre plats och fordrade mindre service och kylning. Nu hade även tejpstationer tillkommit, det vill säga man kunde lagra och söka begrepp genom att låta tejpen spola fram och tillbaka. Den äldsta maskinen hade en tum bred tejp. Sedermera övergick man till ett mindre format. Man fick också tillgång till snabbskrivare, visserligen stora och otympliga, men ändå. 1972 kunde den här snabbskrivaren leverera över 1000 rader i minuten. Man länkade samman många tejpstationer för lagring av stora informationsmängder. Och det är väl så här vi föreställer oss en datacentral idag. 1968 kunde en kontorsdator se ut så här. En Philips 350. Mycket driftsäker och enligt rykte fortfarande igång. Men nu började det hända någonting. Det stora elektromagnetiska minnet på facit EDB verkade ha kommit ur ett annat århundrade när man jämför med ett minne 20 år senare. De tunga kärnminnena försvann och ersattes av små integrerade kretsar. Trumminne fick ersätta tejpstationer, disketter, plastskivor av olika storlekar gjorde lagringshanteringen mycket lättare och hårddiskar i aluminium med mycket stor kapacitet blev fasta lagringspunkter i datorerna. De elektroniska komponenterna blev allt mindre och mindre. I mitten av 70-talet kunde det se ut så här på kontoret. Människan hade blivit en del i ett kraftfullt verktyg.
Vad händer då nu när 80-talet går mot sitt slut? Människorna bakom facit EDB, Sveriges första riktiga dator, skulle häpna. Och ord som superdatorer har fått en mytisk och skrämmande klang. Är det så? Man har aldrig greppat vart vi är på väg, vart datorsamhället är på väg. Vi vet fortfarande inte hur det kommer att utvecklas. Vi befinner oss i samma situation som Gutenberg gjorde för 400 år sedan. Denna väst i Europa på demos. Datorfrikens egen informationskanal för nya bilder, musik, sladder, påhopp, beröm och fantasiskapelse. Den subkulturella kanalen. Vinnaren i dagens demotävling får reda på i Bit för bit nästa måndag, där även nya talanger visar upp sig. Vi har vår första deltagare i dataspeltävlingen. Vad heter du? Mikael Eskilsson. Välkommen. Var bor du någonstans? I Arlöv, ligger strax utanför Malmö. Är du beredd? Jajamensan. Ja, du ser skyltarna. Ja. Ja, då får du köra igång nu då. Okej. Lycka till. Tack. Nu ska vi se, nu lyfter hans plan. Det ser bra ut. Han ska alltså hålla sig inom den snittlade banan och akta sig för alla flygplan som kommer runt omkring. Aj, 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 det var nära där. Det går bra.
Det går bra, Mikael. Du håller inom banan. Du är suverän på det här. Wow, den klarar han också. Där kommer... Hur långt har du kvar till mål? Där fick du lite problem med det gröna flygplanet. Ja. Det här går riktigt bra. Wow. Det är inte långt kvar till mål nu. Det är bara att hålla. Ska du klara det ända in i det sista? Den här killen måste ha spelat det här spelet massa gånger. Han är jätteproffsig och kom i mål. Event complete. Du klarade det här jättebra, Mikael. Ja. Okej. Det här är alltså tävlingen där du ska föra ditt flygplan igenom snittlad bana och akta dig för flygplanen så kommer över. Och nu har vi en ny spelare. Vad heter du för någonting? Maria Sirene. Välkommen hit. Var bor du någonstans? I Karlsborg. Jaha, Karlsborg. Det är kul med en tjej. Är du beredd? Ja, jag tror det. Ja, du ser tv-bilden klart och tydligt? Ja. Ja, okej, då får du köra igång när skyltarna visar go. Ja. Då trycker du på femman nu. Ja, det är bra. Lyfter fint, Maria. Åker stadigt fram här på planen. Där kommer en! Aj, aj, aj! Hon kom ut banan, men håller sig kvar i alla fall. Du måste lite mer till vänster för att komma in i banan igen. Ja, det är bra. Det är fint, Maria. Är det svårt? Ja, in på banan igen. Och lite mer till höger för att svänga. Men du kommer snart in på banan. Ja, där har vi dig. Se upp för planet. Nu har du... Ajda. Där var det slut på ditt spel. Okej, tack Maria. Ja, hej. Hej då. Ska se om vi har någon ny snart. Det är alltså spelet där du ska föra ditt flygplan genom en snittlad bana. Dataspelet där du kan ringa in med din egen knapptelefon och spela mot dataspelet. Ska se om vi har någon mer på tråden. Annars kan vi förklara hur det går till för de som inte har varit med från början. Nej, det gör vi inte. Det är strax slut på tävlingen. Tiden går snart ut. Det gäller att ringa så mycket som möjligt. Har vi någon med oss på tråden? Inte någon med oss på tråden? Ja, då avbryter vi tävlingen. Okej. Experimentet med första datatävlingen har gått sådär, måste jag säga. Det var ett riktigt experiment. I varje avsnitt av Bit för bit så ska vi visa exempel på filmer som är helt och hållet gjorda av en dator. Bland annat för att visa vad som är möjligt att göra med en dator just nu. Men också för att visa att en dator gör en film på ett helt annat sätt än vad vi är vana att datorer, eller vanliga filmer, tecknad film till exempel, eller vanlig film, hur de går till. Föreställ dig en regnig och blåsig höstkväll i en liten småstad i nordöstra hörnet av USA. Järnhallen har just stängt sin affär för kvällen. Längst inne i ett mörkt hörn står en liten enhjulig cykel med sina egna drömmar. Thank you.
Fascinerande, en film helt gjord utav en dator. Sånt kanske vi kommer få se mycket av i framtiden. Vem vet, det verkar så i alla fall. Ja, vår första dataspel per telefon har i alla fall genomförts. Och vi fick både en tjej och en kille med. Jag tycker det är kul att det kommer tjejer med också. För det är oftast killar som spelar data. Vi ska fortsätta med dataspelen nästa vecka. Och nu när du vet ungefär hur det funkar så kanske du ringer då. Orkom. Han påstår faktiskt att han har sångröst. Och det ska han bevisa. Hör du, Orkom? Hörde du att det är nu din chans att bevisa vad du kan? Bit för bit. Kom tillbaka nästa vecka klockan 17.30.